Ibland kan det vara så att du har redigerat eller kommenterat i ett Word-dokument och att det behöver göras anonymt. Och först av allt ska jag säga att jag jobbar nu i den nedladdade versionen av Word, den så kallade skrivbordsappen. Jag tror inte att det här går att göra i online-versionen. Det allra första du ska göra är att spara en kopia och jobba i den. Den här processen kräver nämligen att du sparar emellan. Och efter att du har sparat så har du ingen möjlighet att gå tillbaka till hur det var tidigare. Sen går du till arkiv och info. Och här ser du det andra stället där Word sparar information om dig. Så fort jag har sparat några ändringar i ett dokument så kommer mitt namn upp här som personen som ändrade senast. Och för att få bort det så väljer man konstigt nog kontrollera fel och sen kontrollera dokument. Och här är det egentligen bara de två översta jag vill kolla, men det gör ingenting om jag kollar alla, så jag kör kontrollera här. Och för att ta bort all personlig information så behöver jag helt enkelt klicka på ta bort alla i rutan för dokumentegenskaper och personlig information. Om jag även vill ta bort alla kommentarer ur dokumentet så klickar jag även ta bort alla här. Men jag gör inte det, jag klickar bara stäng, för nu är det färdigt. Och nu behöver jag spara dokumentet. Och nu ser det ut att nästan ha fungerat så som jag ville. Det står författare istället för mitt namn. Men däremot ser det en liten bild av mig. Vi provar vad som händer om jag stänger det här dokumentet och sen öppnar det igen. Jag stänger det. Och nu har jag öppnat det igen. Och då ser jag till min lättnad att även den pyttelilla bilden av mig är borta. Och om jag går till arkiv, info igen, så är mitt namn borta från relaterade personer. Och när jag nu är färdig med detta så ska jag inte lägga till några fler kommentarer eller göra några andra redigeringar i dokumentet. För då kan det sparas igen att det är jag som har gjort ändringarna.